Ja, nu är det tidig morgon här i Turkiet. Vi ska ner till beachen och plåtas lite. Elin är nervös, hon har småätit mig hela morgonen. Men ja, nej, men det kan ju bara bli bra bilder. Ja, det är ett jättefint möte som vi ska filma och fotas i. Kommer bli bra! Ja, vi är mycket nöjda. Ja. Både med hemmastället och bortastället. Mm.